Husförhöret går till så här. Ni kommer få svara på 5 stycken frågor. Bäst av 5 vinner. Skulle det vara oavgjort efter 5 frågor så blir det en utslagsfråga. Fråga nummer 1. Ni lyfter på locket till den lilla boxen där. Kommer ni hitta 2 stycken strån. Vilka är det? Namn och nummer måste stämma. Varsågod. Daniela, vad är ditt svar? 1 råg, 2 havre. Stella, vad har du svarat? 1 råg, 2 korn. Rätt svar är 1 råg och 2 korn. Det är lugnt, Annie. Du tar nästa. Det betyder att det står 1-0 till dig, Stella. Vad kallas det begrepp som man mäter kvalitet på säd? Framförallt vete och råg. Vilket är ordet jag söker? Stella, vad har du svarat? Fåtal. Daniela? Vet ej. Rätt svar är falltal. Så trög. Betyder att det är ingen poäng för någon. Du leder fortfarande med 1-0. Stella? Fråga 3. Då kan ni lyfta på duken på den lilla skålen där. I den finns ett spannmål. Vilket? Daniela, vad är ditt svar? Råg. Stella? Råg. Rätt svar är råg. 1 poäng. Det är bäst av 5 som gäller. Om du har rätt på nästa fråga, Stella, och Daniela har fel, så har du vunnit. Fråga nummer 4. Ni har fått höns, också ägg. Hur många dygn är ruvningstiden för ett ägg? Stella, du kan börja. 21 dagar. Daniela? 21 dygn. Rätt svar är 21 dygn. Det betyder att ni bägge har rätt och det är fortfarande fight. Du sa alltså 3-2 till dig, Stella. Enda chansen för dig, Daniela, är att du har rätt på nästa fråga. Stella fel. Det blir oavgjort utslagsfråga. Skulle hönorna värpa även om det inte fanns en tupp i hönsgården? Ja eller nej?
Daniela, vad är ditt svar? Nej. Stella? Ja. När vi visar upp svaren och det visar sig att vi har skrivit olika så hör man på läktaren att folk börjar liksom mumla lite och prata och skratta lite och tycker också att det är fruktansvärt spännande att vi skrivit två olika svar. Rätt svar är... ja. Grattis Stella, det betyder att du har vunnit och du får återvända till farmen. Du får också en sån här. Grattis, du är den första som har två. Tack så mycket. Daniela, tyvärr så slutar farmen för dig här. Ni kan komma ner och ta farväl av Daniela och gratulera Stella.